Tack. Oj, väl att det var brant här. Det påminner mig om, har ni varit i den anatomiska teatern i Uppsala? Det ser ut ungefär så. Man dissekerade liksom mänskliga kroppar. Nu ska vi dissekera statistiken. Ja. Där är den, ja. Och jag ska försöka skrapa lite på ytan av den här statistiken som finns i den här rapporten. Det finns inte så mycket fördjupningar om digitala klyftor eller delaktighet i den, utan bara några siffror. Men jag ska försöka gå lite djupare in bakom den här statistiken. Och jag tänkte börja med en liten tillbakablick. Därför, precis som Ellen sa, så har det förändrats väldigt mycket situationen när det gäller vilka som inte använder internet idag och tidigare. Och så här såg det ut från början. Om ni ser längst till vänster där är 95. Och den övre kurvan där, det är de som har datorer. Som har tillgång till datorer i hemmet. Och den andra kurvan, det är de som har tillgång till internet. Och längst ner där, det är bredband. Så ni kan se, omkring 2000 så började bredbandet utvecklas. Men innan dess så var det telefonmodemen. Men om ni ser då på datorerna så var det ungefär 25% av befolkningen som hade en dator när internetutvecklingen började. Och de här 25% hade varit ungefär lika många under kanske 10-15 år. Så egentligen hände ingenting med datorerna. Datorerna var för de som jobbade på kontor, de som hade som skrivmaskiner och räknade med. Men det spred sig aldrig vidare. En del ville tyckte att man skulle lägga upp sina recept på sin dator, men det slog aldrig. Så datorn egentligen spred sig aldrig i befolkningen. Men som ni ser där 95, då började man kunna använda e-posten och World Wide Web. Så webbläsarna började bli tillgängliga. Så plötsligt öppnade sig någonting. Men hela den här första fem åren, 95 till 2000, var egentligen drivna av arbetsplatserna. De som jobbade på arbetsplatserna var de som skaffade sig internet. Och det var jag började göra undersökningar 2000. Och då hade hälften av befolkningen internet och den andra hälften hade det inte. Och då var det en jättestor klyfta i befolkningen. Nästan alla välutbildade hade internet. Men de som inte var välutbildade, inte jobbade på kontor, hade inte det. Och som ni kan se där under 2000 där, så plötsligt så liksom den där branta kurvan som går rakt upp, den planar ut. Det blir liksom en knix där. Och där var frågan då, vad skulle hända med internet? Skulle internet bara bli någonting för halva befolkningen och den resten skulle inte använda internet? Och i många länder är de nu i den situationen som vi var då för 10 år sedan. Men som ni ser också då så började bredbandet komma, vilket har en otrolig betydelse för spridning av internet. Och om man sedan fortsätter de här kurvorna fram till idag så kan ni se att det visserligen gick inte spikrakt upp, men det segar sig på. Och fortfarande idag så ser ni där uppe så närmar vi oss 85-86%. Så där är tillgången till internet. Och ni kan se bredbandet, hur det verkligen har utvecklats. Idag har nästan alla då som har tillgång till internet bredband. Och en dator, nästan alla som har en dator har också internet. Den här spridningseffekten då har varit väldigt stark. Men om man ska jämföra med televisionen så gick den, om man ser från 95 till 2000, så när det gäller televisionen, när den spred sig, så gick det rakt upp där. Och den planade aldrig ut som internet har gjort. Va? Vilket naturligtvis betyder ju att internet är en mycket mer komplicerad teknik. Det krävs mycket mer för att använda den än då för att använda internet. Och frågan är naturligtvis nu, vad kommer att hända i framtiden? Hur kommer det sig att fortsätta de här kurvorna? Och här kommer ju DigiDel in och finns det möjlighet att påverka den här utvecklingen? För precis som Ellen sa, så kan ni se här då, den översta kurvan där, det är då utvecklingen när det gäller användningen. Det förra var tillgången. Men om ni ser där så från 2007 till 2008, där är det 3% ökning. Sen blir det 2% och nu sista året har det blivit 1%. Så det blir svårare och svårare de här sista procenten att liksom få sprida internet till de här nya grupperna som ännu inte använder det.
Och man räknar då de här, från den här statistiken, va, så 2009 så var det 1,7 miljoner som inte hade internet. Eller som använde det väldigt sällan. Kanske någon gång om året eller något sånt där. Alltså väldigt sällan. Och då ska man tänka också, de här siffrorna nu som är räknade på här, det gäller hela befolkningen. Om ni tittar på EU-siffror, de räknar bara till 74 år. Så all den statistiken bygger på befolkningen till 74 år. De har ingenting för sådana som är över 75 år. Vilket då man kan tänka är ju ganska konstigt. Eftersom vi vet att kanske i alla fall i Sverige 800 000, en miljon är över 75 år. Från ett år upp? Den här, då är det från 16 år. Mm. Och vi har i den här rapporten då, den här, så finns det från, vi har från 3 år. Men 3-åringarna intervjuar vi inte själva. Utan vi frågar deras föräldrar. Så att vi har statistiken från 3 år och ända upp till 100, kan man säga. Men just den här statistiken, det är då för vuxna människor. Så barnen finns inte med i den här statistiken. Och här är det viktigaste när det gäller då de som inte använder, det är ju de äldre. För det är där som den stora gruppen icke-användare finns. Va? Så därför är det jätteviktigt att de finns med. Och det tycker jag är en stor brist då när det gäller EU-statistiken, att man faktiskt inte har med de äldre. Man har till 74 år. Okej. Här kan ni se att det faktiskt minskade med 2009 till 2010. 200 000 kom det till. Och då var en hel del av de här som kom till var i alla åldrar. Och man kan säga då att om ni tittar på i år så är det 1,33 miljoner. Va? Så det är lite mindre. Och den här antalet nyanvändare som kommer till varje år minskar. Och hur mycket det kommer minska, det vet vi inte. Men det blir trögare och trögare att få med då de som ännu inte är internetanvändare. Ja, men då... Ja, jag fick en fråga här om läsplattor och smartphones. Men då kan man säga att de människor som inte använder internet är inte de som använder smartphones eller surfplattor. Utan precis som när det är all ny teknikutveckling så är det de som är unga, välutbildade. Det är de som har de här nya tekniska apparaterna. Och då kan man säga att alla som har smartphones har en vanlig internetuppkoppling. Alla som har surfplattor har också en vanlig internetuppkoppling. Så det är komplement, det är inga nya internetanvändare som kommer till vid de här nya teknikerna. Utan det är som komplement till de som redan har allt, kan man säga. Men poängen lite grann med de här är ju då att vad ska man säga om framtiden? Och om man tittar på de här grupperna då som inte använder internet idag. Så kan man, precis som Ellen sa, va, så är de flesta av dem är inte intresserade. Och om man tittar på deras motiv för att de inte har internet, så är det ju den stora majoriteten, de säger att de inte är intresserade. Och bakom det här kan ju ligga en massa olika saker naturligtvis. Det kan vara rädsla, det kan vara att man tycker man är för gammal eller en massa olika saker. Va? Och det nästa... Det är att man tycker tekniken är krånglig. Så det här är de två stora, kan man säga, trösklarna för att komma vidare, för att sprida internet till flera grupper. Och sen finns det en del som tycker det är för dyrt. Men de är inte så många idag. För många är inte det första argumentet som de har att inte använda det. Ni kan också se en del som tycker att de inte har tid att skaffa sig det. Och det finns också funktionshinder. Och egentligen är ju den där är ju de som verkligen har funktionshinder. Men när man tänker på äldre människor så är det problemet mycket större egentligen. Alltså därför att det är problem, kan vara att röra musen, det kan vara problem att titta på skärmarna och sånt där. Så att det behövs ju att man, jag tror att man ska se den där lilla gruppen då egentligen är mycket större för när det gäller tillgängligheten. Okej, så där är liksom då den övergripande statistiken. Men om man tittar då på enskilda frågor, alltså hur används internet?
Och om ni kan se här så är det 9 olika staplar. Och varje stapel är en grupp i befolkningen. Och ni ser längst bort där det står 80%. Det är då de högutbildade och unga. Och 80% av dem de söker information på internet när det gäller om hälsa och medicin. Och den som ligger längst ner här framme, det är då de äldre som har då, grundskola eller folkskola bakom sig. Och om ni kan se då att även bland de högre utbildade så är det en ganska stor skillnad mellan de unga och de äldre. Och om man tittar på de mellanutbildade så går det också samma tendens. Va? Och om man då tittar på de lågutbildade så kan man se att bland de unga är skillnaden inte så stor. Men bland de äldre är det ju väldigt stor. Och det här är en väldigt spännvidd. Alltså 80% av de unga högutbildade och 24% av de äldre lågutbildade använder internet för att skaffa sig information och hälsa och medicin. Och den här tanken var ju då att internet skulle sprida information om hälsa och medicin till alla. Men om man kan se här verkar det som att det i själva verket är det gjort för vissa grupper i befolkningen. Så de högutbildade unga, de är där. För de passar det jättebra. Men för de äldre och som inte är lika högutbildade är det här ett problem. De är inte där. Och då ska man tänka på att det här är då befolkningen. Och bakom här då så ligger att många av de här äldre har inte internet. Och då är den intressanta frågan, de äldre då som har internet, är de där? Och då kan ni se att det är en väldigt stor skillnad. Att när man ser då äldre internetanvändare, då är de där. Så här är det stora problemet då att vara internetanvändare eller inte. Så det här är då ett område där många intresserade, många tycker att det här är någonting som de kan ha nytta av när de har internet. Men har de inte internet så vet de inte om det. Så här är då tröskeln, liksom, blir man väl internetanvändare så finns det jättemycket även för de äldre på internet. Och då är de där, va? Och man kan se där ett annat perspektiv också. Om man jämför, här är liksom 3 grupper nu bara. Och i mitten då, det är medelvärdet i befolkningen. 60% av svenskarna använder internet då för att söka information om hälsa och medicin. Och de med hög utbildning och det här hög lön, och särskilt kvinnor, va? 95% av dem är där. Så för dem är det här perfekt, va? Internet är en perfekt liksom, system för dem att skaffa där. Och tittar man då längst i andra hörnet så kan man se 16% av kvinnliga pensionärer med låg utbildning och inkomst är där. Så det är en väldig klyfta. Och det här ser man ju inte i den här i den här finns det inte mycket av den här jämförelsen, utan här är mest medelvärden och sånt där som i den sån här statistik. Så man behöver liksom gå ett steg djupare och plocka fram de här grupperna för att se vilka faktiskt skillnader som finns. Så vi bygger upp ett system som passar vissa grupper jättebra, men vi lämnar andra helt utanför. Vi ställde också andra frågor, inte bara en fråga om hälsa och medicin, utan också då, är det så att man använder internet för att liksom skaffa sig information om en särskild sjukdom eller något medicinskt problem? Och det kan gälla både en själv men också någon anhörig, att man använder internet för det. Och de siffrorna är ungefär de här som jag redan har sett visat. Och även den här mer liksom praktiska hjälpen, då, vårdtjänster, läkemedel och sånt där, så är också den här skillnaden väldigt stor. Så de högutbildade unga, de är där. De använder, nästan alla är där och använder det och utnyttjar det. Medan det inte alls utnyttjas på samma sätt av stora grupper av de äldre. Och det här är ju då en väldigt, väldigt central tjänst, va? För många. För man kan tänka sig att de yngre, välutbildade, de flesta av dem mår jättebra. De är inte sjuka. Medan de äldre, det är där problemen finns, va? Så egentligen borde det vara tvärtom. Så att det vore de äldre som är mest där och försöker skaffa sig information och informera sig. Medan i själva verket är det då tvärtom. Okej, det här är en annan
annat centralt område när det gäller internet, och det är e-legitimation. Tanken var ju då att om vi har e-legitimation då kan vi göra en väldig massa saker. Vi kan liksom gå och frågan är då, vem har e-legitimation? Vem är det som liksom har skaffat sig tillgång till internet och alla de här delarna? Och då är det samma 9 grupper. Och då kan ni se, det är ungefär samma mönster längst upp då, de högutbildade unga. 84% av dem använder eller har e-legitimation. Och om ni tittar då mellanutbildade, det är stora skillnader mellan åldrarna. Och tittar ni sen då på den gruppen, de äldre lågutbildade, så är det väldigt få av dem som har e-legitimation. Och det är ju ett jätteproblem. Vi ska ha skapat ett system där det finns en väldigt massa tjänster. Och det är till egentligen för då vissa grupper bara. Och samma uppdelning på de som är internetanvändare och deras användning. Ja. Och då kan man se att då är det ju så att de äldre internetanvändare har ju e-legitimation, en del av dem, men inte alls i samma utsträckning. Så även om man tittar på internetanvändarna så är det en väldigt stor skillnad. Så här är det då inte bara ålder, utan här är också en massa andra saker som spelar in. Förtroendet för systemet och liksom hur enkelt det är. Och alla som har försökt pröva skaffa sig e-legitimation via Nordea eller något sånt där vet att det är inte enkelt. Och ni kanske vet att 10-15 år har suttit en nämnd som har diskuterat e-legitimation. Hur ska man lösa det? Och de sitter fortfarande och diskuterar framtiden. Och ingenting har gjort, va? Så det här är ju egentligen inte ett problem för användarna. Det här är ett problem för samhället. Att vi har inte ordnat det så att e-legitimation är någonting enkelt som alla ska kunna skaffa sig. Utan det finns en väldig massa trösklar här för att det ska fungera. Ja. Bara påpeka, de här nya pekplattorna, de har ju inte möjlighet till e-legitimation ännu. Nej. Det ersätter alltså inte en dator från gamla. Man skulle tro många gånger är pekplattorna bra för gamla. Ja, det bara stärker ju då det här att det är ett problem med e-legitimation. Det är inte så enkelt och ingen har riktigt tagit tag i det. Och det är ju då samhällets liksom jobb att skapa med ett sånt här system, så måste det ju vara tillgängligt för alla. Och här har man då, jag vet inte, bankerna tjänar ju kanske på att man inte kommer in och sådär. Så det finns liksom ingen riktigt som försöker ta tag i det där. Men det är ju ett jätteproblem om vi nu ska ha ett digitalt samhälle. Och man kan göra samma sak här, medelvärdet i befolkningen då, 55% har e-legitimation. Och vilka är det som ligger uppe där? De välutbildade unga, 87% av dem har e-legitimation. Och där nere, ni kan se det är en jätteliten stapel där. Och nu börjar ni förstå vem som finns där. Och det är kvinnliga pensionärer med låg utbildning och inkomst. De är nästan, finns inte med. De är helt borta. Så att det är ju ett jätteproblem. Okej, och jag ska bara ta ett sista exempel här. Och det är betala... Och det här är då betala räkningar, som också är ett fundamentalt service i systemet. Ja. En fråga, har ni statistik på e-lägg för tonåringar under 18? Hur många som har också? Ja, till 12, vi har ner till 12 år. Hur många är det? Ja, det är inte så många. Den här statistiken är då från 16 år. Men vi har från 12 år också. Men man kan se där är betala räkningar och där är befolkningen. Men vad ni kan se också då att bland de unga är det ganska stora skillnader när det gäller utbildningsnivå. Så 96% av de högutbildade unga har det. Men bara 48% eller 43% av de unga med låg utbildning. Det är inte en jättestor grupp bland de unga, men de finns där. Och de är också, alla de använder internet kan man säga, men de är inte där. Och vi kan se om det är, ja, där har vi, då kan man säga det här då är kanske slutpunkten.
Och här kan ni se då vad som händer när de väl har skaffat sig internet. För alla som har internet, det är ju en av de fördelar att man kan betala räkningar. Och då kan ni se även de äldre är där. Så de internetanvändare som även lågutbildade äldre, många av dem använder då internet för att betala räkningar. Och då kan man säga att det är det som motiverar DigiDel, va? Att faktiskt är det jätteviktigt att få med så många som möjligt. För har man väl börjat använda så ser man vilka möjligheter som finns och då utnyttjar man det också. Okej, tack. Mycket intressant. Tack så jättemycket.